parabole. Ett ord som jag... Nej, det är många ord som jag inte kan på svenska. För mitt namn är Ruth Hasselgren. Jag är gift med en svensk, men jag kommer från Österrike. Så svenska är inte mitt första språk. Och när man förbereder en predika så märker man det. Att jag drömde i natt att plötsligt min manuskript är på tyska. På engelska. Jag tänker på tyska, men jag ska prata svenska. Så det vet ni, de här rädsla som man har. Ja. Men jag vill visa här i början en liten film. Jättekort. Jag tror bara 40 sekunder eller någonting. Och den handlar om ett lek som man kan spela ibland. Och jag har inte hittat det svenska ord för det. På engelska är det en jättepolitisk, icke-korrekt namn. Det heter whack a mole. Slå en mullvad. Eller? Mullvad. Ja, ni skrattar inte, för ni tycker också att man ska inte göra det, eller hur? Tänk faktiskt att när jag var 12-13 år så hade jag första gången i mitt liv intresse i en från den andra kön. Ja, och jag tänkte han var verkligen, han var snyggt och snällt och han älskade Gud. Och så hade jag min hemlig beundran där. Men en gång lyssnade jag och hörde hur han berättade att han faktiskt, hur säger man med en fot, att kick, sparkade en mullvård. Slut med kärleken. Det gör man inte, okej? Men jag vill visa en jättefint liten film. Varsågod. Är det inte sött? Det kan man ju titta så länge man vill, eller hur? Hur de in och ut. Och det är faktiskt den här leken Whack a Kitty. Slå en katt, men ni vet ju, det är bara sött. Eller hur? Ja, jag tror att de faktiskt rummar nu allihopa. De kommer in i friheten. Så det har en jättebra slut där också. Vad söt det är. Ja, men nu vill jag att ni använder era fantasi lite grann. Ja. Att ni tänker nu att ni har en liten hammare, men inte den här söta lilla mjuka. Ni har en stor hammare i handen. Så som en med gummi. Ja. Och ni tänker nu att det är inte lilla kattungar som kommer ut där. Och den här lilla röda fina whatsoever. Ja. Men nu kommer det ut utmaningar, problem, till exempel dina finanser. Det ser inte så bra ut. Puff! Vi slår dem ner, eller hur? Den andra kommer ut, din chef kanske. Han kommer ut många gånger, kanske varje dag. Puff! Ja. Och så kommer kanske relationer som man inte tycker om. Och så kommer familjer, katastrofer som man inte vill ha. Eller ett äktenskap som man kör fast. Eller så kommer sår som man har när man var barn. De kommer igen och igen. Och du står bara där och slå. Vem känner det här lek lite i livet? Ja, jag känner det. Ingen av er känner det. Ja, ni känner det. Okej, ni känner det. Nej, men vad bra. Där vet vi. Det är livet. Var välsignad. Vi ses igen nästa vecka. Därför kommer ni ju inte till kyrkan, eller hur? Ni kommer ju till kyrkan för ni vill ju veta hur man lever annorlunda. Hur man lever med Gud. Bra. Där vill ni lyssna. Det är bra. För du vet, jag är helt övertygad. Att faktiskt Gud vill att vi kan sluta leka så här. Han vill hjälpa oss att det här har inte makt över oss längre. Men att tillsammans med honom att det kan komma till ett slut. Har du, nu gör jag det lite med hand upp. Hur säger man hand upp? Upp.
räkning, handuppräckning här. Jag vet, det kanske inte är så svenskt, men jag kommer från en annan kultur, så jag kan göra vad jag vill. Eller hur? Så, har du någon gång i livet... Titta. Har du någon gång upplevt att du la dig extra sent, även om du visste att du behöver sömn? Och har du nästa dag sovit i kyrkan? Nej. Det finns de som var ärlig. Precis. Har du någon gång i livet varit på en fest och har ätit för mycket så att du blir nästan sjuk? Och de andra, de ljuger. Har du någon gång... Ja, har du inte tränat eller rört dig, även om läkaren sa att du skulle göra det och Socialstyrelsen försöka säga det de sista 30 år? Eller hur? Har du lovat någon gång någonting och visste i den sekund där du sa det, det kommer ju inte att hålla? Mm. Visste du att nu kommer en moment där du måste vara extra vänlig och tålamodig, men det blev precis tvärtom? Det sista. Har du tänkt en gång att du har full kontroll över en situation, en person eller ditt egen liv, och så märkte du att det går inte ihop? Välkommen! Du är en helt normalt människa. Vänta till din granne och säga, åh vad bra att du är normalt. Ha? Det är ju härligt att vi vet det. Och det är inte bara vi nu som är så normalt. Ni vet, den här stora apostel Paulus, han pratar precis om detta. Det står i Romarbrevet kapitel 7, vers 15. Mitt eget sätt att handla är en stor gåta för mig. Jag vill göra det som är rätt, men gör det ändå inte. Och jag avskyr att göra det som är fel, men gör det ändå ständigt. Jag tycker det är fantastiskt att han är så ärlig. För det vet vi ju att han kämpade precis som vi i livet. Han hade inte bara en gyllene väg framför sig. Han kämpade i livet. Men han var ärlig om detta. Man vill göra vad man är rätt, men man får inte ihop det. Nu på bildskärmen kommer lite ord. Och de är lite allvarliga. Och det är många så, därför är det lite små där också. Men nu gör vi inte händuppräckningen här. Men tänk lite på dig själv nu. Finns det områden där du känner att det är kämpigt i mitt liv faktiskt det här? Det här arbetsnarkoman, men säger också workaholic. Äta för mycket. Alkohol, narkotika. Överskrida sin tillgångar. Man ger ut mer pengar än man faktiskt har. Sorg. Det bär man med sig och över år och det tunga ner. Skuld och skam om någonting som man har gjort en gång. Och man kan faktiskt inte förlåta sig själv. Vrede och raseri. Man har det inte under kontroll. Samma med rädsla och ångest. De här känslor som bara tar över. En skilsmässa som du tyckte det förstörde min tillit till andra och mitt hjärta. Kanske du var offer för övergrepp. Någonting som någon annan gjorde och du var där och ingen skyddade dig. Är medberoende för andra du har spelat in i det här. Och internetberoende. Du lever inte här, du lever bara med skärmar. Osäkerhet eller perfektionism. Hypokondriker. Man är i sårande relationer, man sårar andra, man blir sårad. Spelberoende, sexberoende, pornografi. Lögn, man har byggt upp ett liv med lögn och det bara går vidare. Ovanor. Det här att man uppskjuter allt hela tiden till sista sekund. Kontrollbehov. En dåligt självförtroende.
Och nu har atmosfären i salet helt och hållet kommit till en nullpunkt. Det är inte så fint att läsa de här sakerna, men de finns ju. Och jag är säker att de finns här i det här rummet också. De finns här för vi är en kyrka där helt normala människor är. Och överallt där det finns helt normala människor är det inte perfekt. Eller hur? Jag är inte perfekt. Vi pastorer här är inte perfekt. Församlingsledningen är inte perfekt. Även våra underbara barnledare, de är också inte perfekta. Det finns inte perfekt. Om du tycker att jag är perfekt, jag har ingenting att göra med de här sakerna. Det måste jag nästan vänligt be dig att gå och hitta en annan kyrka som är perfekt. Men det är kanske bättre att du inte blir medlem där, för det är inte längre perfekt. Men du tror, det kan man bara gå vidare och vidare där. Men varför har vi alla problem så här? Varför finns de egentligen? Om man inte vill göra det, men man gör det och man kämpar och man tänker, kan man inte komma över det en gång? Vad är grundproblemet av det hela? Varför finns det? Och där måste vi gå tillbaka hela vägen till Adam och Eva. Stackars dem. Eller hur? Jag har faktiskt pratat med Maria på telefon den här veckan. Stackars Eva. När vi alla en gång kommer i himlen så kommer vi alla att... Nej, vi är vänliga, eller hur? Ja. Men om vi går tillbaka till Adam och Eva. Första Moseboken 3, vers 4. Där står det att ormen väste, ni kommer inte att dö. Gud vet mycket väl att i samma ögonblick som ni äter av den kommer ni att bli som han. Era ögon kommer att öppnas och ni kommer att kunna skilja mellan gott och ont. Härliga grundproblemet. Satan lovade dem, ni kommer bli som Gud. Och det är grundproblemet av alla våra problem. Vi människor tror att vi är Gud. Jag är min egen Gud. Jag vet vad jag behöver. Jag bestämmer själv. Jag gör vad jag vill. Jag har rätt till det. Jag är min egen Gud. Men om man läser de här verserna så ser man faktiskt att vad Satan gör är att han ljuger. Det är lätt för oss att säga nu, eller hur? Vi var inte där. Men tänk, när Gud skapade Adam och Eva, första Moseboken 1:26, vad sa Gud där? Sedan sa Gud, låt oss skapa människor lika oss själva. Så Gud har ju skapat oss i hans avbild. Han la in oss någonting som Gud är. Men det räckte inte för Satan. För han säger, ni kommer inte bara vara lika Gud. Ni kommer vara som Gud. Ni kommer vara gudomlig. Och det tänker jag ibland när man tittar på bilderna. När folk gör sina selfies. Och tittar hur gudomlig jag är. Eller hur? Jag är bäst. Jag är kung. Jag är Gud. För vi vill själv bestämma. Vi vet vad som gör mig happy. Always. Men det är en lögn. Det är en lögn. Vi är inte Gud. Men Gud har lagt så mycket i oss som speglar honom. Och du vet, det andra lögn som han var, det säger att man kunde skilja mellan gott och ont. Men grejen var ju, fanns det någonting ont i paradiset? Det fanns ju bara gott. De behövde inte skilja mellan ont och gott, för det fanns bara gott. Det onda kom jag in i den moment. Ah! I Ezekiel 28:2,
Där fick Hesekiel en budskap för en härskare, den kungen i Tyros. Och det står: Herren Gud säger, du är stolt och tror att du är en Gud på din goda tron ute i havet. Men du är bara en människa, även om du skryter med att du är vis som en Gud. Och det tycker jag, den här versen speglar våran värld. Vi tycker att vi är vis. Vi tycker att vi vet bäst. En besserwisser. Det är fascinerande att det här tyska ord finns på svenska också. Eller hur? Men det är vi ju. Tänk, Gud säger åt oss, du ska ära far och mor. Och vi tänker, nej men jag har ingen tid för detta att bry mig om dem. Det finns ålderdomshem där. De kan ta hand om det. Gud sa till oss, vi ska förlåta. Nej men jag har rätt att vara sur. Och jag har rätt att bli bitter till resten av mitt liv. Det bestämmer jag. Gud säger åt oss, sex tillhör i äktenskap. Nej men jag vill ha det kul nu och hur och när jag vill. Gud säger till oss, söka först min rike. Och vi tycker, nej, först vill jag bygga min rike. Det är lite materiella där som är så fint. Så vi säger nästan varje gång när vi vet Gud vill någonting från oss, eller ge oss någonting, att nej, vi vet det lite bättre än dig, Gud. Vi är lite visare. Men vad står det i Ordspråksboken 29-23? Det står det, hög färd får en människa att falla, medan ödmjukhet ger ära och respekt. Men ödmjukhet, att vara ödmjuk, det är inte populärt i våran samhälle, eller hur? Vem går runt på Facebook och skriver, åh, jag är så ödmjuk? Men det kan man inte, för det blir man ju stolt att man är ödmjuk. Så det är lite så här. Men det är inte populärt. Och jag pratar nu inte om jäntelagen. Det tror jag inte att det är ödmjukhet. Ha, så. De nästa 8 söndagar, då har vi det här predikoserien som heter Välja att leva helt. Och de kommer att byggas på Jesu bergspredikan i Matteus evangeliet kapitel 5. Det var faktiskt Jesu allra första predikan som han höll. Och i den predikan ger oss nycklar. 8 nycklar. 8 nycklar för hur man lever en välsignat liv. För så går jag de här verserna, välsignad är, saliga är, eller andra översättningar säger lyckliga är. Och de nycklar har Jesus och säger, jag ger er de här nycklar så att ni kan gå till ert liv och faktiskt låsa upp. De här nycklar, de fick vi från Jesus. Och det första som jag kommer att predika om, det är från Matteus 5, vers 3. Saliga är de som är fattiga i anden, för de tillhör himmelriket. Och nu säger jag det, men Rud, du har precis sagt att vi ska vara lyckliga. Och nu pratar du om vara fattiga, det går inte ihop. Vem som är fattig kan vara lyckligt, eller hur? Inte i våran samhälle i alla fall. Men det pratar jag här inte om pengar. Det är ingenting om din bankkonto, hur det ser ut där. Vad är fattiga i anden? Det är att vi bekänner att jag är andligt hjälplöst. Att jag är en syndare. Att jag kan inte rädda mig själv. Ingen kommer i himlen som är stolt över sig själv. Hur han också har skärpt sig. Du kommer inte i himlen om detta. I den översättningen står det, lyckliga är de som inser att de behöver Gud.
När vi börjar imorgon Celebrate Recovery så bygger det precis på den här grunden. Att jag inser att jag är inte Gud. Jag erkänner att jag är maktlös när det gäller att kontrollera min tendens att göra det som är fel. Och att mitt liv är ohanterligt. Det låter lite negativt för att man måste springa runt så här och tänka det hela tiden. Men grejen är att vi kommer att höra hur Gud kan hjälpa dig. Hur han är din starkhet, din kraft. Och det är bra att veta. Så vill du uppleva att det finns hopp och helande över sår och över trauma i ditt liv. Men du har försökt så länge att hålla allt i schack. Det säger jag till dig, kom till Jesus. Och låt honom ge dig hopp. Låt honom ge dig sin hand att komma igenom det. Vill du uppleva att du kan sluta med vanor som att såra andra och skada dig själv? Och du är trött på alla de här nyårslöften som man har 1 januari att nu gör jag inte så här. Men det sker aldrig. Så kom till Jesus. Ta kraften från honom att besegra det. Vill du sluta med beroenden, beteende som spelberoende, pornografi, internetkonsum, shoppmani, självpresentation genom hur du ser ut och vad du äger och vilket succé du har. Och du märker att det är som du är en slav till de här sakerna. Kom till Jesus och genom honom uppleva befrielse. Det är vad Gud vill. Men det första vad man måste göra det är att inse att du är inte Gud. Du har inte kontroll över de här sakerna. Du vet inte bäst. Du har ingen makt. Du behöver Gud. Du behöver hans nåd, hans förlåtelse, hans kraft, hans vägvisning, hans ljus i det mörkret. Du behöver Gud. Och om vi börjar utveckla den här inställningen att vi behöver Gud i allt, då går du första stegen i ett liv där du kommer att uppleva seger. Det kan också vara seg att gå, men eller hur? Så är det. Så, nu har vi de här nycklar. Och så undrar jag lite grann. Vi har sagt att det är 8 predikningar så det blir 8 nycklar. Vi har låst upp det här för vi har erkänt att okej, vi är inte Gud. Men kanske saker som väntar på oss. Välja verklighet står det. Välja verklighet. Men vad menar du med att verkligheten eller sanningen, vad betyder det? Det första punkten är i ödmjukhet erkänna att jag behöver hjälp. Det är att erkänna sanningen om dig själv. Ingen förnekelse där. Jesus säger att sanningen leder oss till friheten, eller hur? Det står i Johannes 8:31 och 32. Om ni förblir i mitt ord är ni verkligen mina lärjungar. Ni ska lära känna sanningen och sanningen ska göra er fria. Sanningen. Men frågan är vilken sanning kommer göra mig fria? Sanningen om mig själv? Åh nej tack. Jag känner sanningen om alla andra kring runt mig. Vill ni veta det? Det går jättebra. Men sanningen om mig själv. Kanske jag tycker inte om sanningen om mig själv. Det kan även vara att jag hatar sanningen om mig själv. Att jag skäms för den. Jag vill inte att andra skulle se vem jag verkligen är. Så vi försöker gömma det. Och jag vet att vi kan vara jättebra i att gömma vem vi verkligen är. Men det är sanningen som kommer att göra dig fria. Inte din konst att hur du ser ut
inför andra. Det är sanningen. I Jakobus brevet 4:6 så står det: men större är nåden som han ger. Därför heter det: Gud står emot de högmodiga men ger nåd åt de ödmjuka. Underordna är därför Gud. Att titta sanningen i ögon, det är inte lätt. Där behöver du nåd. Där kommer nåd in. Och det är kanske en sätt att förstå det här. Att jag vet vem jag egentligen är, men Gud älskar mig ändå. Och han vill hjälpa mig ändå. Och han säger till mig: älska dig själv ändå. Det är nåd. Och vi behöver den här nåden. Men det står ju här, det går inte att vara högmodig. Du måste ödmjuka dig. Men det är ju inte så lätt. Att ödmjuka sig, att erkänna att jag behöver hjälp. Att erkänna att jag är en bruten människa. Det är ett ord, en bruten människa. Och jag vill inte bara måla nu ett negativt bild, men världen är en bruten plats. Ja, men tänk om man pratar om miljö. Miljön är bruten. Vädret är bruten, kan man säga. De pratar om detta, att det blir förändrat. Våra DNA kan vara förändrad och inte perfekt längre. Våra finanser, hela finansvärlden är bruten idag. Därför också ofta våra personliga finanser. Eller våra relationer med föräldrar, med barn. Våra äktenskap. Vi kommer in och vi upplever att det är brutna. Ibland tänker man sig, jag älskar jag bröllop. Jag älskar bröllop, jag tycker det är fantastiskt. Jag är romantisk. Eller hur? Det är fint. Jag älskar att bli bjuden till bröllop, så om du planerar någonting så... Du vet, bjud mig gärna. Du kan även skriva utan barn och man. Jag kommer ensamt också. Ja. Men jag älskar bröllop, för det är fantastiskt att ha med den här vackra bruden. Du vet, med vackra klänning. Och hon är vacker och perfekt. Och så kommer den här stiliga och man säger inte vacker, snyggt. Snyggt kille med kostym. Det tycker jag också är vackert. Och det är underbart. Och så är de och så... Härligt. Och hela festen, det är också underbart. Blommor och smuck. Och man får inte tänka hur mycket pengar det kostar. Det tar jag pappan och bruden hand om, eller hur? Så är det i mitt land i alla fall. Stackars honom. Ja. Så Kalle, du har 3 döttrar. Okej, vi ska börja spara på det. Men om du tänker så här. Här kommer den perfekta brud och den perfekta brudgummen. Och vi tänker, nu blir de ett drömpar. Happily ever after. Men egentligen, här har du 2 personer. Och alla har sina egna historier. Det saker händer. Och saker som de beslöt som kanske inte är det bästa. Och de har sina problem. Och de har kanske också skulder eller andra saker. Och så kommer de ihop. Och så har du blökt sig allt dubbelt. Så nu är det gift, men nu måste du ta hand om dubbelt så mycket historia. Och dubbelt så mycket problem och dubbelt så mycket. Det är inte så att jag säger det bara negativt, jag tycker ändå om. Men förstår ni, vi har den här känslan, nu måste allt vara perfekt. Men vi lever i en brusten värld. Och vi är brutna människor. Hur kan vi bara tänka oss att allt är som i Hollywood eller Bollywood? Happy. Så vi är brutna människor. Och grejen är att om vi försöker att gömma detta. Nu har jag glömt en bibelvers. Nej. Om vi försöker gömma detta så märker vi att om vi försöker hålla allt hemligt, då blir vi sjuk. Jag vet inte om ni har upplevt det en gång i ert liv. Att man blev sjuk när man försöker hålla saker hemligt. Det finns kung David i Bibeln. Och ni vet, jag går igenom många bibel,
verser idag. Men vet ni varför? Jag vill visa er att jag pratar inte om pseudo eller poppsykologi här. Allt som jag säger är rakt från Bibeln. Gud är vis. Det var skriven där innan Sigmund Freud levde. Ja. Så kung David, han, där Gud säger, han var efter mitt eget hjärta. Även han gjorde massor med dåliga saker. I mean, he messed up. Ja. He blev kär i en annan kvinna, eller man vet inte om han även var kär. Men han tog henne, hon var gift. Så tänkte han, det ser inte så bra ut, så vad gör han? Han i hemligheten ser till att mannen av den här frun blir mördad. Det har inte lite problem där. Och just då där inne, lilla pussikatten. Det är ett stort problem. Och han upplevde vad det hände om han försöker hålla saker hemligt. Han säger Psaltaren 32:3-5. Det fanns en period i mitt liv när jag ville hålla det hemligt vilken syndare jag var. Men min oärlighet gjorde mig olycklig och varje dag blev en missräkning. Både dag och natt straffade du mig. Min livskraft torkade upp som vatten en varm sommardag. Till slut bekände jag alla mina synder för dig. Jag ville inte längre tiga med allt orätt jag gjort. Jag sa så här för mig själv. Jag ska bekänna allt inför Herren. Och du förlät mig verkligen och all min skuld försvann. Amen. Det händer när sanningen kommer i ljuset. Men när han försökte hålla det hemligt, det blev han uttorkad, matt, dag och natt. Sjuk blev han. Och jag tror att vi har upplevt det också. Att det fanns saker när vi ville hålla dem hemligt. Eller de här rädslan som man har. Att försöka hålla rädslan hemlig, det blir man bara rädd att vara rädd. Förstår ni? Det är som en snöboll. Det bara blir större och större, de här sakerna. För man måste ju ha koll på allt hela tiden. Att det inte blir synligt till andra. Och det blir ett jättejobb. Och man blev sjuk av detta. Jag tror också att man blir fysiskt sjuk av detta. Så vi har sagt så här att vi är brustna människor. Vi försöker hålla saker hemligt och det gör oss sjuka. Och därför är det så här. Jag måste bekänna det för att besegra det. Det håller jag med helt och hållet. Du måste bekänna det för att besegra det. Du måste kalla det på namnet. Man blir ganska bra i hur man gömmer sina sår och sina vanor och sina synder eller beroende. Men det behövs mycket energi. Ni vet, det är mycket lättare att faktiskt bara säga vad det är. I Ordspråksboken 28:13 står det: den som döljer sin synd blir aldrig lycklig. Men den som bekänner den och vänder sig bort ifrån den får en ny chans. Det är Jesus bergpredikan. Lyckliga de som inser som att de behöver Gud. Vill du vara lycklig? Vill du ha en ny chans? Bekänna. Bekänna. Kom in i ljuset. Men det kommer jag vara stolthet. Eller hur? Oh, och våran ångst. Vad kommer att hända om det verkligen kommer ut? Och det kan blockera dig på en gång igen. Vet ni? Eva och Adam, eller Adam och Eva där i paradiset när de var i trädgården. Jag tror ju att Gud var lite svensk, för han kom ju varje dag för lite fika till trädgården. Han umgås varje dag med dem. Och en dag kom han och så var de inte där. Och vad säger Gud? Herren Gud ropade till Adam: varför gömmer du dig? Och Adam svarade: jag hörde att du kom och jag ville inte att du skulle se mig naken. Vem har talat om för dig att du är naken? Frågade Herren Gud. Det är lite lustigt. Gud har ju skapat Adam.
Han visste ju precis hur han ser ut, men det var ingenting som han inte sett förut. Det här att man känner sig naken. Ni vet, det är precis det när man öppnar sig. Och så känner man sig utsatt, blottställt, oskyddat, synlig, sårbar. Vi kallar det att man känner sig naken, även om man har kläder på sig. Och ska jag verkligen göra det framför han som sitter där? Eller ska hon veta det? Nej. Och så kryper den här stoltheten tillbaka i mitt liv. Och den här ångest, hur man blev sett för de andra. Och man säger nej, tack. Jag kan inte gå igenom den här dörren här. Den här med verkligheten. Nej, det är bättre att vi stänger den kanske igen. Eller hur? Det är tryggare att stänga den. Ni vet, när vi åker på semester, ofta på sommaren, det blir det 3-4 veckor när man är borta. Det är det inte bara att man skulle packa alla saker som man behöver, men man måste också städa lägenheten lite grann innan man lämnar den. Speciellt sop och lök. Och potatisar, ni vet hur det är, eller hur? Eller har ni upplevt det en gång? Vi har upplevt det en gång att man kom hem efter 4-5 veckor och man öppnade dörren. Men... Vad är det? Och det luktar så illa i hela lägenheten att du vet inte ens var lukten började. För den har utbredd sig så mycket. Jag är jätteglad att jag har nu en granne som har mina nycklar. Inge, tack så mycket. Och de sista 2 år är jag säker att vi har ringt dig från färjan när vi satt på vägen till Polen. Inge, vi glömde att sopen i köket. Kan du snälla? Ja, och hon fixade. Oh, vad härligt det är. Ja. Men det här med potatis, det tycker jag är hemskt. Vem har upplevt en rutten potatis? Hemskt! Lukten och hur den ser ut, och det är bara äckligt. Men en rutten avokado, har ni sett den en gång? Det är svårt att se om en avokado är rutten eller inte, för skalet, den stannar ju ganska bra grönt. Eller hur? Och den håller i sig lukten också så fint. Så det märker man bara när man skär upp den. Det märker man, oj, den här avokado är rutten. Och där blir man jättearg, för man ville ju precis ha den här avokadon. Och man väntade ju 2 veckor tills den är precis som man vill ha den. Åh, ni känner igen det med avokado. Jag tycker det är jätte... Ja. Men det är lite så här tycker jag ibland hos oss. Vi människor är lite grann, det finns de. Vi kan säga den här sidan är, förlåt mig, men ni som är rutten potatis. Okej. Okay. Ni ser illa ut och ni luktar illa. Och den här sidan är lite grann som en rutten avokado. Ni ser fint ut. Ni luktar gott. Men ni är rutten ändå. Och när vi pratar nu om all de här sakerna. Så kanske tänker de här. Ja, Rut, vad bra att du predikar om detta. För den här sidan behöver det verkligen. Den här lukten, den kommer hela vägen hit. Är det inte ibland så att vi tänker så här? Att vara bra att pastorn säger det, för hon behöver det. Men det spelar ingen roll om du är uppenbarligen rutten. För om du är uppenbarligen rutten är det mycket enklare att välja verkligheten. För ni måste inte gömma någonting. Det är mycket svårare att vara bara rutten på insidan och ha allt så mycket vacker. För det tar det mycket att gå igenom en sån dörr. Jeremia 2, vers 3. Där står en intressant vers. Det står, mitt folk har gjort 2 allvarliga misstag. Det har övergett mig källan med det livgivande vattnet, och de har grävt sig dåliga brunnar som inte ger vatten.
Det är som vi märker att vi luktar och så sprayar vi bara lite parfym och deodorant på det. Ja, lite astrologi kanske. Lite, vad har man med? Lite aromaterapi, kristaller, lite akupunktur, lite konferenser med motivationsgurus och kanske även naken yoga. Det finns ju nu massor med saker som man kan försöka. Ja. Så vi har grävt våra egna dåliga brunnar. Istället för att gå till den livgivande vattnet som Jesus ger oss. Som är helt gratis. Där försöker vi att gräva våra egna brunnar. Men du vet, det här andliga fattighet, den här andliga brustenhet, det kan du inte möta med materiella hjälpmedel. Det kan du bara när du går till Gud. Lyckliga är de som jag känner att de behöver Gud. Så kom ihåg, vi pratade om att få den här nyckeln igång. Så måste vi först i ödmjukhet erkänna att vi behöver hjälp. Men det nästa är att i ödmjukhet be Gud om hjälp. Så det är inte bara att bekänna, men du måste också begära hjälp. Verkligen veta, det går nu inte mer längre, slut, punkt. Det går bara med Gud. Paulus, han upplevde det. Läs lite längre vers där. Andra Korinthierbrev 1:8-10. Det är lite smått där. Jag vill att ni ska veta, kära syskon, vilka enorma svårigheter jag fick gå igenom i provinsen Asien. Jag var så illa ute att jag inte hade några krafter kvar och faktiskt trodde att min sista stund var kommen. Ja, det kändes som om jag redan hade fått min dödsdom. Men genom detta skulle jag lära mig att inte lita på min egen kraft, fattig i anden. Utan bara på Gud, han som kan uppväcka döda. Och Gud räddade mig verkligen ur denna dödsfara. Och han ska göra det igen eftersom jag litar på honom. Jag vill att du vänder dig till din granne och säger, lita på Gud. Han kan rädda dig igen och igen och igen och igen. Säg det till varandra. Igen och igen. Han gör det inte bara en gång. Han vet att vi är människor och vi behöver det igen och igen och igen. Tänk på det. Om Gud kan resa upp en död människa, så kan han rädda en död äktenskap. Om Gud kan resa upp en död människa, så kan han rädda en död karriär. Om Gud kan rädda en död människa, så kan han rädda en död dröm. Om Gud kan rädda en död människa, så kan han rädda en död bankkonto. Gud, han är proffs med uppståndelse. Han kan göra någonting bra utav någonting dåligt. Det är hans business. Och du kan uppleva det. Men frågan är, har du gett honom rättighet att gripa in i ditt liv? Ibland är det så att vi säger, ja men Gud, du kan ha mina relationer men inte min tid. Eller du kan ha min sexliv, men inte det här med att jag måste respektera alla. Eller du kan ha min tionde, men resten, det är jag chef. Men Gud vill ha allt. Han vill ha det goda, det onda, det ruttna, det luktade, det roligare, det framgångsrika, det misslyckande. Han vill ha allt. Och snälla, nu ber jag dig som vän och pastor. Snälla, vänta inte med det tills du hamnar på absolut botten. Och det är tyvärr så som det händer ofta. Varför ger du honom inte den här styrrattan lite tidigare? Det är mycket enklare att vända om. Lyckliga är de som inser att de behöver Gud.
För de får vara Guds eget folk. Så kom nu ihåg den här nyckeln som Jesus ger oss att vara lycklig. Det börjar med att först i ödmjukhet erkänna att jag behöver hjälp. Och nästa steg är att i ödmjukhet be Gud om hjälp. Ropa till honom. Och det finns en steg till. Det är i ödmjukhet acceptera hjälp från andra. Hjälp från andra. Det finns i det är nästa bilden tror jag. Det finns i Predikaren 4:9 en vers som är ofta citerat på bröllop. Ni går ofta till bröllop så jag vet det. Men den här versen är inte bara för bröllop och äktenskap. Faktiskt, den är inte skriven för bröllop och äktenskap. Det är skriven för oss alla. Två kan uträtta mer än dubbelt så mycket som en. Och resultatet blir bättre. Om den ene faller kan den andra hjälpa honom upp igen. Men om en man faller när han är ensam kan han råka illa ut. Det står i Bibeln. För Gud skapade oss för gemenskap. Först med honom, men också med varandra. Han sa, ja, det är inte bra att Adam är ensamt. Det är inte bra att människor är ensamt. Han visste jag att människor blir sjuka och deprimerade när de är ensamt. Så, det var tanken av Gud att vi har varandra. Men inte bara att vi sitter bredvid varandra bara på söndagar. Ja, vad trevligt att träffas. Ja. Och efter 2 timmar, ja, vi ses igen nästa vecka. Det var inte den gemenskapen. Gemenskap som Gud tänkte sig. Och det är också så här med gemenskap. Det är ingenting som man kan tvinga på dig. Ni vet. Det är någonting som du måste själv vilja. Det är upp till dig. Det är ditt beslut att också söka upp andra. Det är du som måste också säga, okej, jag behöver andra. Men det är våran ansvar att vi skapar en atmosfär av trygghet. Det är vårat ansvar att skapa en atmosfär av kärlek och förlåtelse. Så att de som beslutar att de vill ha gemenskap känner sig trygg. Kan komma in. Jakobs brevet 5:16. Jag vill att vi läser det tillsammans. Det är tillräckligt stort där. Bekänn det för era synder för psykologen. Bekänn det för era synder för pastorer. Det står inte ens bekänn det för era synder för Gud. Även om det står på andra ställen. Men i den versen stod det inte. Det står allihopa nu. Bekänn det för era synder för varandra. Och be för varandra så att ni kan bli botade. Wow. Om du har en bibel eller nu en smartphone. Där kan du faktiskt skriva in det. Jag vill att ni cirklar de här ord. Botade. Så hur blir man botade? När man varandra be och bekänna. Det är ihop där. Det är som en maskin som funkar. Bekänn det för era synder för varandra och be för varandra så att ni kan bli botade. Ja, men jag kan berätta för Gud, men han där, hon där, hon skulle aldrig veta hur hon skulle hantera min verklighet. Men ni vet, vi säger inte att nu nästa söndag börjar vi. Vi bildar en kö från 6 på morgonen till 6 på kvällen. Och ni ska alla stå där uppe och bekänna. Det är ju inte det som vi säger. Men vi säger, har du den här ställen? Har du en bönegrupp?
en smågrupp, en plats. Har du vänner som känner dig, som är kristen, som säger jag är här för dig? Kom, vi be med varandra. Miriam har ju berättat om den här tiden där hon hade den här stöd i den här gruppen. Och det var bön och det var tårar och det var glädje. Man delar med varandra. Och man behöver det. För vi är inte skapade för att segrar i ensamhet. Jag menar, vilken armé ska bara skicka ut en soldat i striden? Aldrig. Man strider med varandra. Tillsammans. Så imorgon, där startar den här Celebrate Recovery. Och du kanske har nu tänkt, ja, det var fint men ingenting för mig. Så låt mig börja om hela predikan. Kan vi ha den här filmen med kattungarna igen? Nej, det var inte seriöst nu. Men vi kämpar alla med någonting. Det är inte bara för de potatisar, men de är också för avokados. Det finns de här saker i vårt liv som bara kommer upp igen och igen. Även om du har tänkt att det var jag slut för många år. Varför? Och jag vill bara uppmuntra dig. Har du en hemgrupp? Har du en bönegrupp? Prata om de här sakerna. Vill du veta lite grann, ja, men hur är så en kväll med Celebrate Recovery? Varje måndag framför nu, eller vad säger man, fram med nu, från och med nu, har du chansen att lära känna vad det är. Och verkligen, och jag vill säga till dig, om den heliga ande har talat till dig nu och har lagt sin finger på någonting som du kände, ja, ta i tag. Gör någonting. Gå inte ut passivt och tänka, ja men det var fint, vi ses igen nästa vecka. Gör någonting av det. Det är jätteviktigt. Vi kommer att gå in i nattvarden nu. Nej, men nu måste jag göra så här. Förlåt. Så vi har öppnat. Vi ser det i verkligheten. Och så går man igenom. Och kan du inte ensamt, då tar du en annan och säger gå med mig. Eller hur? Ja, därför har vi den här dörren här. Ni kommer se det nu, 8 söndagar. Tycker det är bra med en bild. Vi kommer att ta nattvard nu. Och ni vet, nattvarden, det är också en jättefint bild som Jesus gav oss. Att hjälpa oss med livet. Vi blir delaktig i bröd och delaktig i Jesu blod.